Ja, men jag försöker lite. Tja här. Nej, tja här. Man får ju alltid titta in i kameran. Jag tittar alltid så här vid den eller runt omkring. Det är jätteläskigt. Det är jätteläskigt till dig. Tja, Ted här. Det är jag som spelar Bastian. Och nu ska vi reagera på mina gamla avsnitt. Okej, låt oss börja. Ja. Ska vi dra? Fan, just nu. Jag måste stanna. Men det är bestämt att vi ska dra tillsammans. Alltså, det här med det här håret. Jag är hockeyspelare i verkligheten. Då har man lite längre hår. Men här i SVT, då har vi så här pressfotografering. Och efter det får vi inte klippa oss. Då växer mitt hår fruktansvärt mycket på den tiden. Så då fick jag behålla mitt långa hår och inte klippa mig. Så det är därför jag ser annorlunda ut jämfört med säsong 1 och säsong 2 och 3 och 4. Vet ni, jag lovade att Nadia skulle säga. Jag tänkte typ att Alva är äckligt. Men det är ju ändå rätt gott. Ska ni dra? Nej, bara Bastian. Och den här dagen var jag var skitnervös. Det här var typ jag tror första inspelningsdag. Det här var första gången vi spelade in tillsammans. Så jag var svinnervös i alla fall att träffa alla. Tack. Men kommer du på matchen imorgon eller? Hon gav mig skon som om hon ville få mig bara snabbare bort därifrån typ. Så det var lite stelt, så man började redan då fatta lite spänningarna mellan oss kanske. Och att hon hade öppnat ögonen för Leon. Vad är dina typer då? Dina fotbollskompisar? Ja. Hänger med fler människor så blir det nobody över resten av tiden här. Vad snackar du? Det här med nobody, alltså jag tycker det är inget fel med vad det är. Jag hänger med mina killar liksom, eller mina fotbollskillar. Det tycker jag, det är starkt av Bastian att han står upp för vem han är och vad han tycker. Det tycker inte ni borde också göra. Kan vi snacka? Nej, jag hinner inte. Jag måste dra. Så snälla. Det här är lite konstigt. Jag vet inte varför vi skulle sitta bakom ett piano. Och när vi spelade in där, nu ser man inte det, under pianot. Alltså det var svid mycket spindlar och spindelnät där. Så därför är vi lite rädda när vi sitter. Gullig, du var jättesöt. Sluta, det var det. Nej, kolla vilken mer som dök upp här idag. Det var inte lika. Men jo, det var den. Jag ser jättekonstigt. Alltså, de här bilderna, jag tror det var 11 eller 12 år när de togs. Så det här med Halloweenfest är jobbigt, tror jag, om jag kommer ihåg rätt. Alltså jag menade det. Det jag sa. Att jag bryr mig om dig. Alltså mitt hår. Jag ska bara leta upp en till. Det ser för värdigt ut. Det där kasset dock. Alltså vi snackade, jag och Rasmus då. Alltså vi har ju ganska många olika scener där vi till exempel nu spelar vi bol och sen spelar vi biljard och sånt. Vi är båda lite vinnarskallar egentligen. Så det där kastet, det var ganska, det var bra att de tog med det. Hallå, lova att jag pratar med dig. Ja. Jag älskar mina och Rasmus scener tillsammans. Vi har ju jättemånga scener där vi pratar om till exempel kärleksproblem och allt möjligt. Jag tycker det var jätteroligt att spela in. Vänta, rökte du också? Du sa att du inte gjorde det. Varför ljög du? Men jag tänkte att du inte ville veta. Ja, men du vet vad jag tycker om det. Alltså, varför ljuger du för? Jag kände bara inte för att berätta. Nej. Alltså jag har sett flera så här edits på just den här scenen. Och då skriver folk så här, varför vart Bastian så arg för? Hon får väl göra vad hon vill och så. Men det är för att min mamma, om man tittar på jobbet också, då var ju hon... Hon är ju alkis, så det är därför jag blir mest arg, för hon ljuger för mig och nu ljuger min tjej för mig. Det där var... Alltså, du och Leon är väl fortfarande... Ella. Låt mig bara. Ja. Hur kan du se någon så här utveckling i ditt skolan? Alltså speciellt om man tittar till exempel från när jag började jobbigt när jag var typ 11-12 år. Då var det väldigt mycket att man bara följde liksom manus ordagrant liksom. Och, ja, man var liksom inte i karaktären helt och hållet om man ska säga så. Alltså, man ser ju från säsong 1 till säsong 4 här också. Ja, man blir mer bekväm med alla nära liksom. Och det är en väldigt stor utveckling tycker jag. I alla fall. Kommentera här nere vem ni vill se sitta här nästa gång och reagera på sina avsnitt. Så hörs vi och ses någon annan gång. Så tack för mig.